Nu så ska vi gå in på något helt annat. Det är nämligen ett klipp som sprider sig i sociala medier i detta nu. Det handlar om Portugals storstjärna Cristiano Ronaldo som ska ha kastat en journalist mikrofon i en sjö. Och det här är ju då bilder från CMTV som vi har fått godkänt att få visa här i Expressen TV. Vi tar och tittar på det. Em que Ronaldo está juntamente com Quaresma nesta zona de passagem. Ronaldo, preparado para este jogo hoje? Ja, man blir lite förvånad. Va? Man undrar ju vad det är för fråga, och det vet vi ju faktiskt. Vad är det för fråga journalisten ställer till Ronaldo som gör att han kastar mikrofonen? Ja, det är så absurt alltihop det här. Det är en så enkel fråga som om Ronaldo känner sig redo för kvällens match. Och jag vet inte, jag finner inte ord för den här supertunten Ronaldo numera. Sån barnrumpa som återigen visar att han inte kan hantera press, eller att han kan inte uppföra sig. Men vad är det med honom? Han blir så arg. Ja, det måste ju ha att göra med den här måltorkan. Han måste ju vara väldigt påverkad av alla de missar. Och vi såg ju statistik här efter den andra gruppspelsomgången att han hade skjutit mer skott än vad flera av lagen totalt hade gjort i turneringen, och missad straff, och de har inte ens vunnit än, de har två kryss. Och så det är stor press, och uppenbarligen är han väldigt påverkad av det. Ja, men det är ändå fruktansvärt löjligt att bete sig på det här sättet. Och okej, den journalisten kanske inte var, han skulle antagligen inte vara. Det här är någon slags morgonpromenad som Portugal har med laget. Och det är möjligt att den här journalisten har tagit sig dit fast han kanske inte får vara just på den platsen. Men det är ju en så oförarglig enkel fråga, och han bara sticker fram mikrofonen. Och då ska man ändå kan man ju vägra att svara möjligtvis. Absolut. Men att slänga ut den i sjön. Han är sån fjolla och sån tunt. Alltså. Och då ska vi ändå ha i åtanke här att efter förra matchen så sprang det ju in en supporter på plan, och då var han väldigt vänlig och tog bort vakter och gick med på att ta en selfie trots missad straff och trots att man missar vinsten. Och nu beter han sig så här, så det är upp och ner för den gode Ronaldo här. Verkligen, mest ner nu tycker jag. Vi ser situationen här igen, vi tar titta på den här i detalj. Här kommer ju då Ronaldo gående, så journalisten räcker fram sin mikrofon för att ställa då frågan hur han ser på matchen ikväll inför mötet mot Ungern, och han bara kastar iväg mikrofonen. Ja, det är ett stort skämt. Han är ett stort skämt just nu. Nej, jag vet inte. Hör det här hemma i ett EM? Nej, alltså det är ju inte knappt hemma på en skolgård. Jag vet inte, jag tycker det är så barnsligt av honom. Men det är ju som Kristoffer säger här, att han är väl antagligen så labil just nu och frustrerad över att han inte har presterat som man förväntar sig. Framförallt när frågan är om han är redo för matchen. Ja. Det är inte direkt en provocerande fråga från journalisten att ställa. Nej, då hade han bara kunnat svara ja. Ja, det hade varit. Han är ju ändå en stor förebild för framförallt många yngre spelare. Vad ger det här för signaler till dem? Ja, det är ju inte direkt några bra signaler. Att man kan bete sig på det här sättet som en storstjärna, som lagkapten och som en av de absolut bästa i världen. Så nej, där har han att lära utav många andra. Jag tror att vi rankar honom högst i vårt EM-magasin som EMs bästa spelare inför. Men han är ju definitivt högst på min tuntlista i EM alltså nu efter det här. Ja, den får han ta på sig.